Det var väl egentligen väldigt tidigt att jag skulle fortsätta och hålla på med det här. Köpte han den hunden till dig då eller? Eller var det en familjehund? Det var familjehund till att börja med, ja. Och hur började du träna med den då? Ja, vi hade en vanlig spark och så köpte vi en skackel som det heter och spände för den där hunden framför den och så åkte vi runt byn. Jag satt på sparken och pappa bakom. Och han tyckte det var jättekul förstås. Ja då. Och där tog intresset vid. Ja. Men absolut. Den hunden, var den någon tillräckligt duktig då för att börja tävla med eller? Ja då. Sen året därpå så köpte pappa en till hund och sen så köpte han ytterligare en och sen kunde han börja tävla med 3 hundar då. Är det minimum det för att tävla? Ja, då var det det, men nu är det 4-spann som är lägsta klassen då, eller minst antal hundar när man ska köra släde. Okej. Och hur pass viktigt är det att hunden är jätteduktig? Jag förstår ju att den måste vara duktig, men jag tänker samspelet mellan dig och hunden måste ändå vara viktigt. Ja, det är viktigt. Det är bra om man har en bra kontakt med hundarna, men i grunden så de har ju som regel en väldigt stark dragvilja. Så att mina hundar funkar ju så att vem som helst, det spelar ingen roll vem som står på släden, så springer de lika gärna ändå. Men jag måste fundera, för jag förstår verkligen inte hur det här går till riktigt. Hur styr man? Ja, man står ju på en släde och sen så kör man ju på en bana oftast, eller på ett skoterspår eller en skogsstig eller någonting så. Så hundarna springer efter banan. Och kommer man till en korsning så är det ju bra om hundarna kan höger och vänster. Så mina kan inte det riktigt. Men det brukar gå bra ändå. Brukar det inte hända att du är ute och kör så här så möter du människor? Jo då, absolut. Man kan möta människor och hästar som är ute och tränar och sådär. Men det brukar gå ganska bra. Ja, jag kan tänka mig att kanske människorna först och främst blir chockade när du kommer. Ja, de tycker det är mest spännande tror jag. Ja. Men det har aldrig hänt att hundarna får för sig att springa iväg någon helt annan väg? Jo då, det har hänt många gånger. Ja, vad gör man då? Hur får man stoppa dem? Ja, man får bromsa hårt. Det har ju hänt att det kanske springer en grävling över vägen eller så när man tränar. Och det brukar ju vara lite spännande förstås. Så springer de rätt ner i diket och ska försöka ta grävlingen. Och det är väl mindre bra kanske. Ja, jag förstår det. Men är det så, jag har ju sett på film, jag har ju liksom ingen koppling på hur det här funkar riktigt. Men är det som en hund och som en hund som är liksom ledarhunden som springer längst fram? Ja, man kan ju köra en ensam ledare, men jag kör 2 och 2, sitter de fasta framför släden. Så det är 2 hundar som springer först. Och de bestämmer båda 2 då? Ja, det kan man säga. Aha. Men du har ju inte bara 4 hundar. Nej, jag har totalt 13 hundar. 11 Siberian Husky som är draghundar då. Alltså jag förstår det. Jag har ju själv en hund. Och det tycker jag tar ganska mycket tid. Hur går det till? Hur har man 13 hundar? Ja, på dagarna när jag jobbar så bor de ute i hundgård. Så det brukar gå ganska bra. När man kommer hem på kvällen så får man ut och träna dem då. Mm. Och det gör du varje dag förstår jag? Nej, inte. Jag brukar väl träna draghundarna kanske som mest 5 dagar i veckan. Mm. När det är som, ja, när jag tränar som mest då. Kan du träna lydnad med dem också och sådana saker? Ja, det går, men jag tränar inte lydnad med huskarna. Nej. Det är inte. Kan de sitta och ligga och sådana saker då? Några kan väl sitta, men det är inte det jag prioriterar kan jag säga. Nej. Utan det är att de ska springa så fort som möjligt och vara stark och snabb. Mm. Vi ska prata mer alldeles strax, jag vet att jag har hur många frågor som helst till dig. Men vi får musik först, det här är PJ Proby. Sing Went Strings of My Heart i PJ Proby. Jag hör här i Mycket Mera Morgon där jag har besök i studion. Marie Israelsson är fortfarande kvar här, vilken tur. Och vi pratar hundar och draghundar först och främst. Mm. Du har 13 hundar, men alla är inte draghundar. Nej, jag har 2 stycken tollare, en retriever-ras då, som jag tränar jakt med. Mm. Vad är det för typ av jakt? Det är apporterande fågelhund. Okej. Så att när man har skjutit fågel så ska de apportera hemfågeln. Mm. Och de här blir kanske lite mer familjehundar då kan jag tänka mig, eller? Ja, de bor ju inomhus med oss då i huset och huskarna bor mest ute i hundgården då, kan man säga. Mm. Ja, det låter jättespännande, men tävlar du med dem också, med jakt? Ja, det finns ju jaktprov man kan starta i då. Och det är ju, då tävlar man inte kanske hundar emellan, men då får man en bedömning utav vad de kan, ja, på vilken nivå man ligger så att säga. Så varje hund får en bedömning. Okej. Okay. Men nu när det närmar sig sommar, hur tränar man då? Ja, det är egentligen temperaturen som styr om man kan träna dem eller inte.
Och jag försöker ju hålla igång hundarna hela året. Jag tror ju inte på att man ska vila flera månader, utan jag vill ju att de ska ha åtminstone någon grundkondition hela tiden. Mm. Så jag tränar med fyrhjuling. Jaha. Så länge det är 10-12 grader är maxtemperaturen då, ungefär. Och sen brukar jag simträna dem på sommaren när det är för varmt att träna. Mm-hmm. Det är jättebra träning. Var tar du dem då någonstans? Då åker jag upp till, det finns ett företag som heter Biceps uppe mot Södra berget där uppe. Som har en sån här pool? Ja, de har en bassäng. Ja, just det. Får de simma där? Ja. Jaha. Ja, vad häftigt. Tycker de om det då? Från början tyckte de inte om det faktiskt. De är, en husky är väl som regel inte så förtjust i vatten, men de har vant sig och nu tycker de att det är, jag tror att de tycker det är skönt att bli av med lite energi så. Mm. Så att det går jättebra tycker jag. Men jag tänker så här, 13 hundar, det måste ta jättemycket tid. Hinner du ha ett jobb vid sidan om det här eller är det fulltid på hundarna? Nej, jag har egentligen alltid jobbat heltid fram tills i år faktiskt, så jobbar jag 60%. Mm. Just för att ha mer tid med hundarna. Mm. För det går, ja, i princip all fritid går åt till hundarna. Ja, jag förstår det. Och jag satt och kollade också på det här som jag pratade om, alla tävlingar som du har varit med om. Det är alltid från, du reser ju väldigt mycket. Slovakien, Österrike, läser jag. Det är alla möjliga ställen. Ja. Och nu var det Norge sist, va? Ja, vi Hamar. Ja, mm. Och liksom, det måste ta väldigt mycket tid. Ja, det gör det. Åker man ner till Europa och kör ett sånt där stort mästerskap så är man borta 1,5 vecka. Mm. Hur tar du med hundarna ner dit då? Jag har en bil som jag får plats med alla hundar, så jag åker bil ner då, eller en buss kan man säga, med en massa burar i. De måste vara väldigt tåliga de här hundarna. Ja. Nej, men när man är ute och reser sådär så hundarna blir ju van att åka bil och de älskar ju att följa med bilen, ja. Alltså följa med i buren då. Så att när jag bara närmar mig hundbussen så börjar de att skrika och vilja följa med. Så det är skönt. Jag kan ju liksom se dig där då när ni ska åka vägen till Europa och du ska rasta de här hundarna, kommer med 13 på koppen liksom. Nej, så går det inte riktigt till. Nej. Utan jag har en, vad ska jag säga, det är som en ställning som man sätter runt bilen, så sätter jag ut alla hundar runt bilen. Mm. Så kan jag rasta dem samtidigt och mata dem och sådär. Ja, smart. Mm. Vad har du för mål nu då framöver? Blir det mer tävlingar? Absolut. Mitt mål är ju alltid att vinna när jag kör en tävling, så är det. Och sist blev det brons? Ja. Så nu är det revansch nu då? Ja, alltså målet är naturligtvis att vinna ett VM. Mm. Så är det. När är nästa VM då? Ja, det är nästa år. Mm-hmm. Så det är bara att ladda. Ladda om. Vart är det någonstans då? Ja, du. Jag vet inte riktigt säkert vart det är än faktiskt. Okej. Men nu, hur ofta är det VM då? Det brukar vara vartannat år. Mm. Mm. Så då är det liksom, det är då som det gäller och sen så är det ladda upp igen och så satsa allting. Ja, visst. Ja, visst. Ja. Hur gamla är dina hundar? Hur gammal är den äldsta hunden? Den äldsta hunden är en av de här tollarna som jag har och han är 12,5. Okej. Och sen har jag tre husken som är 11 år. Mm. Så det är därför jag har ganska många hundar nu, för att det är några som är lite äldre då. Sen har jag 5 stycken som är ganska ung som jag ska satsa på nu då. Just det. Kan du variera lite när du tävlar? Ja, men precis. Det är det som ett generationsskifte nu. Nej, jag förstår. Kan man säga. Så du kommer inte alltid ha 13 hundar? Nej. Nej. Okej. Men du, vad otroligt spännande att få höra om den här världen. Mm. Jag hoppas verkligen att det kommer gå bra för dig och lycka till nu på nästa VM då. Tack så mycket. Och tack för att du kom. Tack.